Idag tänkte jag ta en titt på Cluey News, en stor kanal som jag personligen tror kan bli mycket större. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så dagens video är en kanalrecension av Cluey News. Och innan vi går in på den så vill jag först säga att det finns en väldigt specifik anledning varför jag bad grundaren Mikael om jag fick göra den här kanalrecensionen. Som ni vet, jag gör bara kanalrecensioner på kanaler där jag fått tillstånd att folk är okej med att jag gör en kanalrecension. För att jag tror nämligen på att hur populär den här kanalen än är just nu, jag tror att den har potential att bli mycket större än vad den redan är. Men vi kommer till det. Först ska vi ta en titt på kanalen i sig. Så här är den. Och den är gjord av Mikael Hallström, en kille från Göteborg. Inte för att det har någon betydelse, men det är en intressant grej. Liten intressant grej också här, det är att han på denna kanalen bygger tillsammans med min följare. Det är intressant om man medvetet menar en följare, eller för att han har ju 175 000 följare, så eller så är det ett stavfel, eller så är det medvetet. Jag vet faktiskt inte. Jag tror personligen att han gjorde det medvetet, för att han har väldigt mycket humor och jag tror att många människor gillar det med Mikael. Så Cluey News är, det är en väldigt stor kanal för det första. 175 000 visningar och han får jättemycket kommentarer. Han kommer med största sannolikhet dubbla det här redan i år. Väldigt populärt. Om ni tittar på hur många likes han får, väldigt populär, 93%, 92%. Jag tror att den här kanalen är sjukt underskattad. Jag tror att den här kan bli en av de största kanalerna i Sverige på väldigt kort tid. Och jag har väldigt goda anledningar till detta. Men vi ska komma in på det om en stund. Jag vill inte att vi ska komma ifrån det här formatet som vi gör i varje video. För att det är väldigt viktigt att vi ser till att den här kanalrecensionen blir rätt. För det första vill jag säga att jag tycker att han ska ha en trailer här. Tror eller ej, Mikael, men det finns många människor som inte känner till dig och din kanal. Och jag tror att det hade varit en bra idé att ha en trailer. Jag tycker det finns väldigt få anledningar varför man inte ska ha en trailer. Plus att den trailern, den kommer bara visas för de som inte är prenumeranter. För alla andra, då kan du lägga in till exempel senaste videon eller vilken video du än vill. Men jag tycker personligen att du ska definitivt ha en trailer. Precis som på min kanal, jag har en trailer som visas upp för alla som är nya på kanalen. Och om någon ny person dyker upp, då får de se en annan video rekommenderar. Så jag hade haft med en trailer här. Jag hade också haft med uppladdningar precis under, vilket jag tycker är jättebra. Och jag ser att du använder dina spellistor väldigt flitigt. Tror du kan göra fler? Du har gjort runt 500 videon, så jag tror definitivt att du skulle kunna göra fler spellistor. Och jag hade definitivt fyllt ut dem här på ett lite annorlunda sätt. Och det här är, nu är jag picky så in i helsike. Det här är min personliga åsikt vad jag tycker. Jag tycker du ska köra alla vertikala, för då fyller du upp en yta på väldigt lite utrymme. Det finns liksom inte så mycket anledning. Det här är ett exempel. Här har du vlogs och där har du lagt upp den så att den ligger neråt. Problemet är att du har en upprepande text som egentligen inte hjälper så speciellt mycket. Vi ska gå in på det med dina videobeskrivningar, men här hade jag definitivt haft med så här istället. Då hade folk sluppit se de här sakerna. Och du hade kunnat fylla ut med fler videospellistor på väldigt kort utrymme. Ska visa lite grann hur jag har gjort. För att jag gör saker så mycket bättre än Cluey News. Nej, men för att jag ville bara visa hur stilrent det kan se ut om man lägger upp alla spellistor på samma sätt. Observera också att jag har en beskrivning på varje spellista, vilket också är ett väldigt viktigt tips jag har, för då rankar du ännu högre. Jag vet att du rankar väldigt högt redan nu. Din kanal är väldigt populär, men du kan ranka mycket högre. Så när jag ser en sån här stor kanal som gör en liten sak mindre bra, då tänker jag, wow, om den här killen bara hade fixat den här lilla saken, vilken stor skillnad det hade gjort. Så det hade jag gjort.
Community tabben. Alltid intressant att göra. Och här ser vi någon som faktiskt utnyttjar Community tabben väldigt bra. Så att jag säger redan nu en stor eloge till att du är en av de få i Sverige som faktiskt utnyttjar Community tabben, vilket är synd. Jag tycker det är jättebra. Jag tror att du kan göra mer förutom att bara göra reklam för dina nya videon. Du kanske kan ha lite mer personliga inlägg kanske, och även ställa en fråga. Till exempel, du kan lägga upp polls så folk kan rösta vad de tycker och tänker. Saker som gör dem aktiva och så vidare. Så det hade jag tipsat om att göra. Men annars är det fantastiskt bra att du faktiskt använder Community tabben, vilket så många missat att göra. Spellista har jag nämnt, jag tycker du ska definitivt ha fler. Fantastiskt jobb med att länka till olika sociala medieplattformar. Också någonting som väldigt få människor gör. Jag tycker det är jättebra. Eventuellt hemsida. Är det det som är hemsidan? Ja, okej. Okay. Det är jättebra att du har en hemsida. Ett tips är att jag hade fört över den hit. För just när man ser den så där, man har ingen aning vad det är. Fördelen med att lägga över den hit är att du kan skriva min hemsida. Folk kommer ändå se Instagram knappen om du har den här istället. Jag ska visa hur jag har gjort. Då har jag till exempel min blogg först, för att folk vet kanske inte vad B står för, det är blogger, men då folk ser det här och då klickar de på det. Medan Instagram, det känns inte så speciellt viktigt för mig att skriva Instagram för att folk ser det hela tiden. Så att jag hade flyttat över hemsidan till vänstra delen och haft Instagram intryckt här någonstans. Jag tror att det hade varit väldigt bra. Bra att du ändå har länkar till olika saker och du upprepar det, men jag tycker det är väldigt bra. Det är inga fel på det här. Bra att du är väldigt tydlig, man kan kontakta dig här. Jättebra grejer. Sjukt mycket visningar, 34 miljoner visningar, det är helt absurd. Helt absurd. Ska ta en titt på den största anledningen varför Chloe News är så populär som han är, och det ser ni här. Det är sjukt bra clickbait-värde, och det säger jag positiv bemärkelse. Jag säger det gång på gång. Det är ingenting dåligt med clickbait, men det finns dålig clickbait där man berättar om någonting man kommer prata om och sen berättar man inte, man levererar inte. Det är inte fallet här. Här levererar han, men han har fortfarande mycket clickbait. Clickbait är en bra sak. Och det är någonting som allihopa gör i medievärlden. Alla tidningar, alla tv-reportage, alla hintar om någonting de kommer berätta om. Och det gör han här också. Han gör det på ett väldigt bra sätt. Han gör bättre jobb än vad många människor gör. Jag vill också ge en stor eloge till att du gör någonting som jag också gör. Det är det här, att du brandar dina thumbnails genom att ha Chloe News uppe i högra hörnet. Tycker jättebra. Jag gör någonting liknande. Jag har en hel rad så att man alltid ska se att det här är en Tommy Starson-video i rekommendationer och så vidare. Och jag tror att det här är jättebra sätt att branda sig. För även om folk inte klickar på dina videon så triggas det in i hjärnan. Och i och med att du har så hög rankning på många av dina videon så det är ett fantastiskt bra sätt. Jag är bara lite nyfiken på en sak. Men som sagt, jag har inga åsikter mer om dina tags eller dina titlar. Eventuellt att du kan ha lite större bokstäver, men det är väldigt bra thumbnails. Jag kan verkligen inte kritisera de här, speciellt med tanke på att de funkar. Du får ju hur mycket visningar som helst, så det är definitivt ingenting fel på dina thumbnails. Men eventuellt att tänka på att mobiltelefoner har ofta mindre skärm, och om du kollar på din statistik så märker du att 50-60% av dina visningar görs antagligen från en mobiltelefon, så därför hade en bra idé att ha lite större storlek. Men jag gillar det här att du har Chloe News, det räcker nästan. Oftast, det räcker att du har bilder och så Chloe News och så blir folk bara, wow, okej, här har vi någonting nytt. Och det är så kraftigt just att ha med ordet news, så det är en fantastiskt bra titel, Chloe News. Och jag har en fantastisk idé för den här kanalen, men jag kommer till det mot slutet. Först ska vi gå in och kolla på en av de här. Ska vi se. Jag gillar verkligen... Nu är jag faktiskt... Nu är jag faktiskt jätterörd. Okej, okay? Jag ser att du har använt en av mina prenumerationsknappar.
Och jag är så rörd att du faktiskt använder det här. Jag är sjukt rörd faktiskt. Och det är ett tips till allihopa. Jag har en video där man kan ladda ner prenumerationsknappar. De finns i olika färger. Så det är ett tips. Bara ta och använda en av dem här. Oerhört rörd. Jag var inte förberedd för det faktiskt. Tack. Tack Mikael. Jag känns inombords. Jag är stolt att jag har lyckats nå ut till en så pass stor YouTuber som dig. Jättemycket kommentarer. Jätteaktivt. Jag skulle säga så här. Om du, ett tips för att ranka högre med dina videon. Det är att om du har din titel i videobeskrivningen. Och i dina tags. Vi ska se här. Du rankar ju superhögt på många av de här. Och det är helt fantastiskt att du har lyckats göra det. I en stor eloge. Du är en sjukt duktig YouTuber. Och jag säger inte alls där för att smöra. Siffrorna ljuger inte. Kolla hur högt han rankar utan att ens ha med det i videobeskrivningen. Men lite back to the basics. Det är ändå att du bör ha med hela den här raden här i videobeskrivningen och i som en tag för sig. För att det är den heliga treenigheten av rankning på YouTube. Om du har det i titel och i videobeskrivning och i tag rankar du högre. Jag har sett, jag har testat, jag har gjort det här så många gånger. Jag vet vad jag pratar om. Du kommer ranka högre än vad du, inte för att du behöver ranka högre. Men jag bara säger, om du vill verkligen cementera din position på rankning. Då är det det du skulle kunna göra. Att alltid tänka på att det du skriver i titel, att även ha med i videobeskrivningen och i tags, det gör skillnad. Jag har till och med hört representanter från YouTube säga det här. Så det är ingenting jag hittar på. Och det som sagt, det är någonting jag har testat flera videon, flera kanaler. Det funkar varje gång. Väldigt bra att du har övrig information också om dina övriga sociala medier. Samarbeten, jag tycker det är jättebra till din andra kanal, länka jättebra. Det är inte en jättebra idé att man länkar ut för mycket och jag tror att det här är ett större problem för större YouTubers än för små YouTubers. Jag gav det här tipset till Vlad Razor också om jag minns rätt och det är att han hade länkar utåt. Vad jag hade gjort här, för problemet är att om du har en liten YouTuber som till exempel mig för tillfället, jag kan länka utåt och YouTube kommer inte tänka på det för jag har så få visningar just nu att det är väldigt, de kommer inte vara oroliga och rekommendera en video som länkar utåt för det är inte så mycket människor som lämnar YouTube på grund av mig. Men föreställ dig det här, Mikael, föreställ dig att du säger någonting i videon där du säger, ah, om ni kunde se den senaste tweeten jag la upp. Så kanske folk tänker, oj, det måste jag se. Och så kanske de går ner här i din videobeskrivning, trycker på Twitter, lämnar YouTube, hänger på Twitter. Och en eller två personer, that's fine. Men i och med att du har så mycket visningar, vad händer om plötsligt 50 000 reagerar på att du säger, oh, om ni kunde ha sett mitt Twitter, senaste tweet, förlåt. Och så klickar alla på den här länken, lämnar YouTube. Då kommer inte YouTube rekommendera dina videon. Så ett tips för att lura YouTube lite grann. Det är faktiskt att man eventuellt funderar på att ta bort HTTPS. Så att folk inte kan klicka sig utåt. Du ska försöka satsa på att länka inåt men inte utåt. Jag tror att det här är ett mycket större problem för större YouTubers än för små. Och jag tror att om du ska göra det, då ska det vara värt. Till exempel, vi säger att du har merchandise. Du säljer egna t-shirts eller kepsar eller vad som helst. Då kan det vara värt för dig den eventuella risken att du får mindre rekommendationer från YouTube. Men bara för att länka till ett Twitter-konto, det kan göra mer skada än nytta. Är du med på vad jag tänker? Så att där är mitt tips. Eventuellt att du tänker väldigt mycket att om du ska prata om ditt Twitter eller om någonting annat du gör på andra sociala medier. Om för många människor klickar på din länk i videobeskrivningen, då kommer du få problem. Som sagt, i videobeskrivningen, det tar ett par sekunder att bara skriva 2-3 rader. Och det gör skillnad för att ranka högre. Så det är mitt största tips här att du gör. Jag är jätteimponerad återigen att du använder min prenumerationsknapp här. Jätteglad för det. Jag hoppas den ger resultat och om den gör det får du jättegärna återkomma.
För jag, enligt mina undersökningar och det jag har gjort, det är att jag märkt att det gör jättestor skillnad på mina andra kanaler när jag har rätt vattenstämpel och folk klickar. Det uppmanar folk, för folk är ofta väldigt passiva när de kollar på YouTube. Men då du har en liten uppmaning, klicka här för att prenumerera. Folk gör oftare det än om du inte hade haft någonting alls. Ska vi ta en lite grann här? Alltså det är så sjukt bra mycket visningar på dina videon att det skulle kännas väldigt dumt att börja du vet, vara picky och säga den här lilla grejen skulle du ha gjort lite annorlunda. Men jag går tillbaka till den här igen bara för att vi ska ha ett tydligt exempel på tags i sig. Jag tycker vi kan väldigt enkelt se, och jag gör den här videon lite mer för mina prenumeranter än bara för Mikael, och det är väldigt viktigt att ni tar en titt här på vad rankar han högt på. Jo, han rankar väldigt högt på specifika tags med många ord. Här har han 6 stycken ord. Här har han 6 också. Här har han 4. 4. Och du ser, rankar han nummer 1, nummer 1, nummer 1. Ett sätt att säkerställa att man rankar högt, återigen, du skriver det i videobeskrivningen. Så att när man ska ge god kritik till Mikael när han har en så här framgångsrik kanal, då kan man inte göra någonting annat än att vara väldigt picky på väldigt små saker. Så mitt första tips är ha med en videobeskrivning på 2-3 rader som beskriver videon. Det hjälper YouTube att ranka dig högre. Det andra tipset är som sagt det här med spellistor. Gör flera. 2, 3, 4, 5 stycken funkar jättebra. Det hjälper verkligen. Så det hade jag definitivt lagt in. Hemfliken. Jag tror att du hade kunnat utöka det bättre genom att ha lite mer streamlined och beskriva varje spellista i sig. Det gör också väldigt mycket skillnad. Ja. Fantastisk kanal. Jag tror jättemycket på den här kanalen. Jag tror att den har fantastisk potential att bli så sjukt mycket större än vad den är. Och nu kommer vi till slutskedet av den här videon där jag faktiskt ska ge mitt bästa tips för Cluey News. När jag tittar på den här kanalen, Mikael, det jag tänker mest på är hur mycket potential den har att bli som en viss amerikan som tar nyheter till nästa nivå. Vet du vem jag tänker på? Jag tänker på Philip DeFranco. Om du känner till Philip DeFranco, han lägger upp vlogg varje dag där han lägger upp nyheter om precis vad som helst. Okay? Och det som gör honom väldigt framgångsrik är att han har väldigt många följare som framförallt litar på honom. Det finns väldigt få människor på denna jord som inte litar på orden som kommer ur Philip DeFrancos mun, för att han är en vanlig YouTuber, men han är väldigt ärlig om sina åsikter och vad han tycker och tänker, och det är lite den bilden jag får här. Du har väldigt mycket clickbait om olika nyheter, om det ena och det andra, men folk tycker om det du säger. Jag tror att det är för att folk litar på det du säger. Du har skapat ett förtroende till dina prenumeranter, till dina tittare, och folk lyssnar på dig, de tror på dig. Jag har pratat med väldigt många andra YouTubers, stora YouTubers som följer dig och dyrkar ditt arbete. De är stora fans, och det är mest för att du har ett sätt att prata väldigt ärligt om olika ämnen. Och jag tror att just nu så pratar de om väldigt trendiga ämnen. Huvudsakligen pratar de om andra YouTubers. Jag funderar vad som hade hänt om inte du hade tagit det här till nästa steg. För just nu håller det på att bli en liten transition i tid. Det är väldigt intressant. Gammal media håller på att ersättas av ny media. Det vill säga tidningar som Aftonbladet, nyhetskanaler, SVT, TV4. De håller på att minska i popularitet. Och de försöker kämpa om att få någon form av återupplivelse genom till exempel YouTube. De laddar upp YouTube-videon, men till exempel TV4, de laddar upp sina videon, de blir populära, men de stänger av möjligheten att kommentera. Det är väldigt gammalt mediatänk. Sån är inte du. Du är framtiden. Och jag bara tänker, just out of my head här, vad hade hänt om du hade tagit din kanal till nästa nivå? Det vill säga, du pratar om saker som är
mer om samhället. Inte bara de här populära sakerna om Joakim Lundell eller Vlad Razor, om olika kända YouTubers. Vad hade hänt om du hade tagit det till nästa nivå och börjat prata om Sverigedemokraterna? Vad hade hänt om du hade börjat prata om det senaste mötet politiker har om klimathotet till exempel? Jag vet att det är väldigt tråkiga ämnen förvisso. Det här är lite mer åt underhållningssyftet och jag säger inte att du ska gå över helt till att bli en nyhetsredaktör, utan jag bara tänker, om du look at the big picture, ta det här till nästa nivå, den naturliga evolutionen. Aftonbladet, SVT, de håller på att bli ersatta just nu av social media. Folk på social media, folk som folk har förtroende för. Folk som följer dig, de följer inte dig för att du är högt rankad, för att du har bra clickbait. De följer dig för att du har deras förtroende. Folk litar på det och det du säger på. Så du har ett visst ansvar här. You know, great powers comes great responsibility and all of that. Men om du tänker helt seriöst, om du hade börjat göra din kanal och dina videon och handla om lite mer allmänna saker, bara föreställ dig hur mycket den här kanalen hade kunnat växa. För att jag ser det klart och tydligt. Du gör saker väldigt rätt, men du har en väldigt nischad liten grej här. Och jag bara tänker, om du hade börjat prata om lite mer allmänna saker, wow. Sveriges Philip DeFranco. Det är det jag tänker. Och det är mitt tips och råd. Jag tror att det är där du bör satsa om det är någonting du hade varit intresserad av. Hade du gjort det, jag tror att din kanal hade kunnat bli störst i Sverige. Helt seriöst. Med handen på hjärtat, det är vad jag tror. Jag tror att det här hade kunnat bli Sveriges största kanal. Så pass mycket är jag övertygad om den här tanken här. Annars är det inte så mycket jag kan säga. Sökoptimering kan göras förbättra. Jag hade definitivt satsat på videobeskrivningen, spellistorna och framsidan. Men annars så ett fantastiskt jobb. Ett bra exempel på hur man ska göra på YouTube. Precis som jag sa när jag nådde ut till dig Mikael. När man gör en YouTube-kanal. Många människor behöver inspiration. De behöver veta hur man gör. Och därför jag gör de här kanalrecensionerna. Jag ville visa ett tydligt exempel på hur man gör saker rätt. Många är bara ute för att växa. De vill bara bli större, ha fler prenumeranter. Väldigt få förstår värdet av att ge någonting av värdet för tittaren. Precis som jag försöker göra med mina videon, jag försöker ge värde. Och jag tror att det är någonting du lyckas med fenomenalt. Du tar i princip trendiga ämnen och du gör underhållande videon även med mycket information. Och många människor, det här är den enda nyhetskällan de har, och det är därför jag tänker, ta det till nästa nivå. Prata om mer allmänna ämnen. Testa dig fram. Det var allt jag hade för idag. Fantastisk kanal. Att prata mer om Cluey News i den här videon hade varit väldigt överflödigt, för att det är så mycket han redan gör rätt. Så det var allt jag hade för idag. Passa på att önska er allihopa en trevlig fortsatt dag. Så ses vi i nästa video. På återseende.